Tjena YouTube, det var någon som frågade om en unboxing på bombsäcken. Så jag tänkte jag kör en liten kort video på det. Men vi hoppar in i säcken så ska vi se vad som finns i. Ja, detta var vad man fick i bombsäcken 2018. Vi kan börja här med Thunder Kings. Det är ju tre stycken Thunder King XXL. Från fyrverkerimästarna. 90 gram krut, samma som förra året. Har för mig de är rätt trevliga. Sen har vi två stycken Thunder med fyra stycken airbombs i. 30 mm. 68,8 gram krut. Det är ju deras eget märke. Sen fick man fem stycken Nightbomber. 38 mm. 26 gram krut. Då fick man en blå, en gul, två röda och en grön. Sen fick man även en mega explosiv, nu också deras egen. 50 mm. 40 gram krut. Jag var för mig den också var faktiskt rätt så fin. Sen fick vi även de klassiska 50 mm bomberna. Då fick jag tre gröna, en blå och två gula. Jag har 39 gram krut i en sån. Så det är samma som förra året, bara de har fått en ny design. Sen fick man även två displaybomber från fyrverkerimästarna. Det verkar vara en ny design på paketet. Men jag har 32 gram krut, det är väl samma som förra året. Dessa var riktigt fina faktiskt, i alla fall de gamla. Så vi får se om de nya är lika fina. Men det var vad man fick i bombsäcken. Det var för vad man fick lite mer förra året. För vad man fick en mega explosiv till och så fick man nog en power shot, har jag för vad den heter. Så lite mindre detta året, men dollarn har ju gått upp som han sa. Och det har blivit lite dyrare att inhandla fyrverkerier. Så, ja. Men det är som sagt julafton, så jag får önska er alla en god jul, så ses vi i nästa video. Glöm inte att likea, prenumerera och kommentera.